Hej allihopa, jag är fortfarande här på den här lekplatsen här i den här skolan som jag har gjort i den andra videon. Och jag vill actually explora lite till, jag vill bara visa er runt. Och ja, så först, det var vi explora först där inne, det var actually scary. Och då matsalen som är liksom där. Du kan se i min video hela videon på min kanal. Och tredje, jag vet inte varför ens det finns lights på där, liksom tändljus. Det är klockan 7:22 på natt, liksom ikväll vi kan säga. Och bara där är helt mörkt och det var en gubbe där som skrek på oss. Och ja, men nu jättemycket personer kommer här. Det var bara vi och första. Det finns en lekplats där. Och ja, så du kan titta på min video i min kanal. Och ja.